Hej, välkommen till ett nytt Any Problem Anywhere. Det här är Jonas och jag har kommit ut i skogen en sväng för att få lite distans till en fråga som jag tycker är svår men som måste kunna hanteras på bättre sätt, tycker jag. Det handlar om en artikel som blev uppmärksammad i helgen, skriven i Göteborgs-Posten av Anna Mannheimer. Där skriver hon att det är män, och alltid män, som är på toppen i våldsstatistik, i brottsstatistik vad gäller aggression och hot och så vidare. Hon skriver: vilka är det som ställer till mest skada i samhället och vad har de för likheter? Och då blir svaret tyvärr, det är män. Jag uppfattar hennes artikel som en ironisk känga till extremhögerns verklighetsbild, där invandrare och avvikande kan målas ut som ett hot mot samhället. Och använder hon samma slags retorik för att peka på någon slags homogen grupp av män. Men det kan också förstås mera bokstavligt att de som utövar våld och aggressivitet företrädesvis är människor av manligt biologiskt kön. Här är det lätt att fastna, tänker jag. Och det är just vid frågor om huruvida just denna minsta gemensamma nämnare, det vill säga att det är män som utövar dessa aktiviteter, och om den minsta gemensamma nämnaren är den mest relevanta. För hur tänker vi egentligen om våld och aggressivitet? Jag har en väldigt kluven inställning till vad som är bra och dålig aggressivitet, bra våld och dåligt våld. Och i många sammanhang så framställs det som om att det är 100% bra eller 100% dåligt med våld och aggressivitet, fast det är inte riktigt så det ser ut. Det aktualiserar också frågor om skuld, kollektivt ansvar, tillit och synd. Vilket är jättesvåra frågor att närma sig. Och hur ska vi kunna närma oss dessa frågor på ett sätt så att det går att hantera dem? Och här hittar jag en tankeväckande förslag från filosofen Slavoj Žižek. Han frågar oss: tänk om det politiskt korrekta är ett dåligt sätt att bemöta svåra frågor. Han menar att det politiskt korrekta är ett slags totalitärt socialt system som ökar avståndet mellan oss människor. Vilket jag också vill påstå att ironi gör. Närmast syftar till att göra. Žižek erbjuder oss ett förslag om en öppning. Och det är att vi måste minska avståndet mellan oss först. För att sen försöka ta itu med svåra frågor. Så kanske är det inte det viktiga vilka som toppar statistiken. Kanske handlar det om att vi måste ta itu med svåra frågor om vad vi tycker egentligen om våld och aggressivitet, om kollektivt ansvar, skuld, skam, synd och tillit. Och ett minskat avstånd är nog ingen dum idé för att vi ska ha kapacitet att hantera de här frågorna.